Tjena, detta är Olof. Och jag heter Elise och vi är Amarant. Det här är vårt avsnitt av Vad har du i påsen? Vad har jag i påsen? Riktigt extremt betydelsefull platta för min del. Metallicas And Justice for All, som faktiskt var den första metalplatta som jag någonsin köpte i butik. Faktiskt inhandlad här, tror jag, i början på 90-talet, 91, 92, något sånt där. Och det var efter att jag var hemma hos en polare och hörde riktig metal för första gången. Att jag vuxit upp med Roxette och Michael Jackson och softare popmusik, helt enkelt. Ronny och Ragge. Ja, Ronny och Ragge, ja, precis. Det var lite senare dock. Ja, just det. Men polaren spelade upp Black End från här And Justice for All, som bara slog mig att det här är ju coolast som jag har hört någonsin. Så att detta måste jag höra mer utav. Och farsan har spelat Led Zeppelin och lite Deep Purple och så vidare, men delvis var det ju själva uppskattningen utav metal, men det tog inte mer än ett år innan jag började spela gitarr på grund av den här plattan också. Så man började planka Kirk Hammetts solon som man på den tiden tyckte var fantastiska. Nu för tiden så har man ju förstått lite bättre. Det tog inte många steg från den här plattan till man kom in på musik som sen kommer att influera Amarants musik ganska direkt. Så att man kan ju se en röd tråd som definitivt finns där. Och det händer fortfarande att man plockar upp gurorna och spelar gamla Metallica-riff också, såklart. Då börjar vi med nostalgitripp. För mig, Hole. Som sagt, min bror var ju den som har inspirerat mig mest vad det gäller att upptäcka ny musik. Han spelar väldigt mycket Iron Maiden och annan metal hemma. Och som de flesta andra så får man ju uppfattningen om att det är lite manligt. Och då gjorde han allt för att få mig över på andra sidan. Så att då hittade han den här plattan som han då helt enkelt gav till mig i födelsedagspresent. Också som Ola pratade om liksom vad man känner i kroppen när man lyssnar på det. Och så tittar jag på bilderna, för jag älskar ju att se bilden på Courtney Love då när hon är liten. För hon var ju i min ålder kan man säga. Så då tänker jag så här, gud det är så coolt att hon så här, har varit liten en gång i tiden och nu är hon sån helt galen liksom. Och sen då tillägga, hela bandet består av tjejer, alltså även musikerna. Och som min bror då sa, hallå, det är inte alls bara killar som håller på med sån här cool musik. Det finns brudar också. Jag tycker att det måste finnas en ärlighet i det man sjunger till exempel. Och det behöver inte heller alltid vara så himla rent och finslipat och så här fint i kanten. Utan det får gärna vara lite grovt. Och det är ju det jag tycker det har påverkat mig mest som artist och låtskrivare. Nummer 2 i påsen finner vi inget mindre än At the Gates, Slaughter of the Soul, Göteborgs absoluta stolthet och pärla. Och kanske en av Göteborgs större musikexporter också vad det gäller genre och stil. Plattan kom 1995. På den tiden så var jag djupt inne i, då hade jag gått från den här, om man ska relatera tillbaka, från en 11-årig Olof till den cirka 14-15-åriga Olof istället. Som har börjat lyssna på D-Side och Morbid Angel och Slayer och lite allt möjligt riktigt tungt. Det som man inte hörde i de banden var just det som var så speciellt med den här plattan, att de kombinerade grymt snygga melodier med den här brutaliteten och också ett enormt djup i texterna. Kombinerat med samhällskritik och risken med att ta substanser och så vidare. Så att det är massiv spridning på det känslomässiga spektrumet. Den här lyssnade jag på skivhugget med hörlurar som jag gjorde förr i tiden. Och det var sån impact, alltså jag glömmer verkligen aldrig den sekunden som man hörde första låten, Blinded by Fear. Och jag tror att även här så kan jag se en betydligt mer direkt koppling till musik som faktiskt influerar Amarant idag från mitt perspektiv. Själva riffandet i sig och just den här, man kan ju säga att det är inte den första melodiska Göteborgs death metal-plattan, men det är kanske en av de absolut viktigaste. Och det är kanske den absolut viktigaste influensen i den metal-aspekten i Amarants musik. Just den här Gothenburg sound som det kallades på den tiden och fortfarande görs. Så att det är och fortfarande en platta som håller produktionsmässigt, även ifall nu faktiskt är 24 år gammal.
Lyssnar? Ja, det händer absolut. Kanske inte superofta nu för tiden, men det är någonting som ligger i bakhuvudet. Detta är ju riff som man fortfarande spelar på soundcheck så sent som igår faktiskt. Så det är någonting som lever alltjämt på alla tänkbara sätt. Och sen hade jag lite revival efter konserten på Pustervik för några månader sedan. Där man faktiskt var på en av de första raderna. Rad nummer 2 eller 3, och det är länge sedan som man var där som ett fan. Det kändes verkligen som att gå på ett gammaldags klubbgig. Ingen produktion, inget speciellt ljus, ingen pyro eller någonting, utan bara ett grymt jäkla band som lirar liksom. Nu hörni, eftersom att det är på Bengans idag och min bror jobbade här i många år och han inspirerade mig mest som barn, så har jag valt den här. Därför att det var min bror som införde Iron Maiden i familjen. Även jag hittar mina favoritlåtar. Ja, men precis det starka med plattan är ju att den innehåller alla mina favoritlåtar. Märkte jag ju när jag läste låtlistan här. Men jag tror nog ändå alltså att Fear of the Dark är den som är topp 1. En annan ganska rolig sak just med den här plattan är ju att hovfotografen, Iron Maidens fotograf, som heter John McMurtry. John McMurtry från England, precis, har även plåtat oss. Så det är en ganska rolig, det trodde man inte när man var 7 år. Nej, och satt precis. hemma i lägenhet i Knäsut eller Taberg eller Jönköping eller var jag var någonstans. Nej, men det trodde man inte att man skulle få träffa honom och att han skulle plåta mitt eller vårat band. Men det är det som är roligt tycker jag med såna här stora legender, att man blir väldigt inspirerad och det finns alltid höjder att nå. Så att drömmarna lever vidare tack vare bra musik.